I got off the wires. When I close my eyes, disconnected and tired. Håll jag hår så gör jag en rumtår slash rumvisning för att det kan engelska. Ni ser jävligt sugna på munkar här. Ja, det här är asbra. Vi går ner i vikt och deppar. Det är asnäkt. Ja, han tar också sugna. Ja, ta en munk. Skynd dig hit om ni vill ha munkar. Det är bara först i kvarn här. Vill du ha munk? Hey. Munk, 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 munk. Vill du ha munk? Munk, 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 munk. Why is munk? Nut. Yeah. Why you doing my nut, man? Hur mår du, Samuel? Det där vi kan inte lägga. Nej, det är ju vatten där. Vatten. We made it! Ah! We made it! Du går nu, ja. Yo, vi är framme i Uppsala. Vi är framme i Uppsala. Bam, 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 bam. Many things that I left unsaid. Tag. I alla fall, det har blivit dags för serien. Väldigt många har frågat efter. Och bara, när kommer du börja med din deathsamen? När börjar din deathserie? Och så vidare. Ska vara helt ärlig, det var inte ens planerat att det skulle vara en serie från början. Men, nu kommer det bli som en serie. Jag tror jag släpper typ så här ett avsnitt i veckan. My heart rages around like an ocean. Thank you.
Kalén ska skjutsa oss. Det är galet, det är galet. Det är fint, det är fint. Vi vågar på en gång. Vi står med Res som vi ska, jag ska använda då på CSGO. Så ett proffs liksom på CSGO, det känns lite så här. Ja, jag vet inte, jag är inte riktigt proffs på CS och ja, är verkligen inte längre. Men jag kanske har någon chans på en runda, eller inte, jag vet inte, vi får se. Fan, coolt att vara här ändå, det är så här nice här. Om det digel, så får vi se hur det går. Försten till 8 igen, han är live. Alltså, nu blir det typ 8-0, jag ska inte. Nu ska jag till Skåne, över helgen, och fan, det kommer fett kul. Wow, hallå vi är. Frågetecken hur mitt hår ser ut och ja, hur typ jag ser ut. Men god morgon. Åh oh, jävlar vad spring, spring fort Linus kommer. Linus kommer och planera det. Åh oh, jävlar. Tjena, jag vill snacka med greven, han sitter häktad. Kan man få prata med honom eller? Åh, det är sådär det. Det var riktigt svårt. Alltså jag tycker det var sjukt svårt. Det är så att vår polare, Adrian Zapp från Skåne, ni vet han. Han tar studenten och vi ska dit och så överraskad. Han vet inte att vi kommer dit. Jag har sagt att det är DreamHack, jag kommer inte komma på din student. Det är DreamHack dagen efter. Ingen vet om det att vi ska hit. Jag har inte sagt det på till någon. Det är bara vi som vet om det här. Snart är det dags. Jag är typ nervös. Jag är fett nervös. Ja. Time was well spent, that's when I knew. Första lotten. Jag har haft min diet, jag går på min diet i exakt en månad. Det är 30 dagar sedan jag började. För att vi kommer till dagen. Så bara jag, ni ska veta, ni vet. Då bara jag! Du ska i alla fall försöka 200 reps squat challenge. Du ska försöka 20 sets och alltså 10 reps, 20 sets squat. Oh, we're going to get that fresh glaze on the
liksom, nu håller jag i en bebis som jag kan säga. Så jag liksom sköter mig åt, ska vi se, det här hållet. Och jag så här. 407 gram. Ja, nu tänker man för att äta den här rackan. Byter mig så att säga. Pappa ringde och sa, amen, vill du jobba här? Jag sa nej. En kille skrev till mig på Instagram DM för en liten stund sen. Vi var vid Skanör igår och vi träffade på ett gäng grabbar. Fett hela boys, jävligt kul var att träffa dem. Tog lite bilder, bara snackade ofta lite med dem. Och jag fick Instagram med en kille idag av en av deras polare där. Och han sa att min polare diggar dig som fan Sampe. Han tycker verkligen det du gör är grymt. Men, och han vill jättegärna träffa dig. Men han kunde inte komma. Grejen är att han ligger hemma och har en blödning i foten tydligen. Och det enda han kan göra om dagen är att vara hemma i sitt hus. För att jag antar att han inte får gå typ eller något sånt där. Skitsamma, jag tyckte fett synd om grabben. Och hans polare skrev då att du skulle göra hans dag verkligen om du skulle typ kunna träffa upp honom någonstans. Och bara morsa på honom. Och jag känner så här, vi drar hem till honom. Och vi gör lite dricka, jag med mig lite här. Nu utanför huset där, funkar tjejer och tjejer. Man bara, vi ska få gå. Det fan alla fallar där. Boys. Tjena, man. Är det bra eller? Pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing. And everything that I dread, well, I built a resistance. Jag bara står här och chillar och så ser jag fucking Julian, vad gör du? Jag lever livet. Alltså, du är så jävla maskin. Välkommen till den video. Ja. Varsågod. Den här måste vara Micke. Jag har varit med om Micke liksom, men det är kanske grejer. Nu ligger två som jag fyller om i nu. Det här gjorde vi jävla. Då åker vi hem och skrämmer Theo. Det blir skitkul för att vi är hemma. Och Theo vet inte att Adam är här. Så nu jävla går vi in och... Samuel, välkommen till ny vlogg. Tack, men vad fan pilen den... Gick inte så bra va? Exakt. Oj! I ain't feeling lonely. Nej! Nej! Hej, jag heter Samuel, jag söker till Paris. Hej, jag heter till Samuel. Where those can lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, in my reading something different from your eyes. See you, for a moment even hope that I could feel you. See you, all that I wanted was to tell you that I need you. Tjena, det är Sampe. Jag har spelat lite grann.
känns så konstigt att säga såhär med HD liksom. Nu håller vi på att fixa lite följligt på våra Instagram här. Pumping thoughts are running wild. We got a good thing going. While we got a feeling amplified. I'm staying to the morning. Countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring. Seeing all the truth behind your eyes. I see you. For a moment, even a bit, I can feel you. Vi har en landmangrill och vi har en VB-grill. Ikost blandat med landman. Man kan alltså känna smakskillnad på landman och Weber. Det är vetenskapligt framtaget av mig och Sampe. Ja, all right! Välkomna till en ny dag, folk. Det är vår sista dag här i på Teneriffa. Fan, man säger till en på Teneriffa efter min. Ja, jag vet det. Sorry, jag kan. Det är egentligen. Det bästa jag köpte, alltså det absolut bästa. Trying to separate and see the view from above. Cause I know that nothing lasts forever. And I try to crack this iceberg open till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves. I wanna make shockwaves with you. Gonna move the ocean current. Till the waves flood what's been burning. I wanna make shockwaves. I wanna make shockwaves with you.
helt här, Daniel. Skulle du kunna tänka dig bara dra till typ Arlanda eller Bromma flygplats och bara flyga någonstans idag? Alltså typ nu. Bara ett Olof, bara vita dig hit. Och jävlar vad nice det är alltså. Kolla. Jävlar. Våran korv ska upp över alla med luften. Är det skit nice? Det som fan. Rostigt stål, ett fint tungt lock, gjutjärnsgaller, en bra jävla grill. Ni trodde vloggen var slut, jag trodde också. Men jag kom inte till flygplatsen och jag kom inte på mitt flyg. Jag får inte gå på det. I'm
att det är jättemånga föräldrar och barn, alltså så här, familjer som inte har bra ekonomi alls. De har liksom inte ens råd att knappt ge sina barn mat. De har inte råd att köpa någon julklapp till sina barn. Eller liksom knappt fyra någon jul alls. Jag tycker det är sjukt synd. Eller matkapsen. Tom, 9,